Hej allesammans, idag ska vi testa massor utav nytt smink. Jag har bland annat LH Cosmetics nya lip crayons. Jag har Hourglass julkollektion. Jag har också ifrån Hourglass deras otroligt infamous svindyra singelskuggor. Jag har 5 stycken här. Jag har också grejer från Bare Minerals, Clarins. Jag har också de helt nya setting sprayen ifrån Real Techniques. Så jag tänkte att vi skulle testa det och massor utav andra roliga saker idag. Så jag hoppas att ni är redo, för vi hoppar direkt in i videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Året runt så gör jag skönhetscontent och det är så himla roligt om du vill vara kvar och prenumerera. Och nu hoppar vi. Innan jag gör någonting annat så ska jag sätta upp mina små luggar här. För att annars kommer jag att bli bat shit crazy 2 minuter in. Jag har lagt lite bryngelé i mina bryn. Och det är för att jag ska testa en brynprodukt som inte är en geléprodukt. Och det är Marking Brow Pen ifrån, jag vet inte om man säger Rapid. Eller om man säger Rapide, whatevs. Det är i alla fall det här märket som har en brow och lash bar. Och de har släppt markingpennor. Älskar deras bryngelé. Älskar jättemycket. Oj! Den här är väldigt, väldigt lik LH Cosmetics pennan. Har jag en sån här? Nej, jag har nog inte den precis här. Men den här är väldigt, väldigt lik det. Det är i alla fall en sida med en fälttipppenna. Och en sida med en traditionell brynpenna liksom. Så jag ska använda båda. Jag har som sagt redan lagt i bryngelé och det är NYX Brow Glue. Och så ska vi helt enkelt testa den här. Jag ska ta min lilla spegel. För övrigt så har jag den i färgen. Det står väl på den här kanske. Deep Brown. Den här färgen är perfect for me. Den var väldigt pigmenterad. Jag kommer att kunna rensa upp här sen med ögonskuggsbasen. Men herregud vad pigmenterad. Enda stället jag egentligen behöver fylla i är ytterdelen av brynen. Otroligt lätt att göra hårstrån med. Alltså verkligen. Men den här är nästan lite mörk alltså. Jag tror inte att det kommer synas lika mycket eller störas lika mycket när jag är färdig med makeupen, men just nu så kändes den väldigt, väldigt mörk. Med det sagt, otroligt pigmenterad och otroligt blöt, eller vad man ska säga. Alltså en del sådana här pennor får man ju knappt något pigment med liksom. Och då känner jag ju lite att jag inte vet varför jag gör det. Gud, den här delen hörni. My god. That is beautiful. Alltså den är jättefin. Som sagt, färgen matchar i mina bryn. Det är bara det att jag inte är van vid att det blir ganska hårt liksom. Jag brukar ju inte fylla i så mycket nu. Nu tar jag penndelen då som är en traditionell. Den är lite, vad ska man säga, triangel. Så att den blir liksom lite vass i sidan. Och jag ska fylla i här framme. Vill jag inte ha samma volym som jag har bak. Men om jag inte fyller i alls. Oj, vad fin. Då kommer jag att uppleva att det blir lite för olika volymer i brynen liksom. Och det vill jag inte heller. Jag har ju otroligt mycket bryn själv. Men jag har ändå lite hål och vill gärna fylla igen dem. Okej, den här brynpennan får 10 av 10 poäng. Om den här sitter bra, nu slänger jag iväg korken. Om den här sitter bra, då är det här liksom goals, goals, goals. Det här är bara en bryn, jag ska bara... Jag ska lägga min helt vanliga ögonskuggsbas idag för att jag vill testa ut ögonskuggorna perfekt. Jag ska göra det alldeles strax. Men jag har alltså då 5 stycken skuggor ifrån Hourglass. Och det här är en av de dyraste skuggorna som jag någonsin har alltså ägt. De kommer så här alltså, nu ska vi se. I en liten plastfilm, eller om man ska säga en plastgrej. Och alltså wow, den här färgen var jättefin. Det här var Neo Matte. Och de här sätter man då i den här paletten som ser ut så här. Den är plåt. Så här från Hourglass. Nu ska vi se här. Oh, här sätter man bara i dem då. Jag antar att de är magnetiska. Låt mig sätta i dem så ska vi titta på dem. Okej, alltså det här är ju lite konstigt. Jag kan ju inte vända de här. De här sitter ju liksom inte fast. Är tanken inte att de ska sitta fast där? För det här är ju lite oroväckande att jag då inte kan... De ligger ju liksom bara här i. De sitter liksom inte. Ja, jättekonstigt. Jag hoppas att ni ser färgerna så här i alla fall. Superfina färger. För jag har fått dem här från Hourglass. Eller från PR-byrån som har Hourglass. Men jag sa det. Men välj några färger som inte är de typiskt bruna. Som du tror att jag kommer tycka om. Och då valde Daniela de här åt mig. Superfina färger. I'm very excited. Men det här är ju lite. Alltså det här blir jag ju sur på. Men
Alltså, I don't like it. Det där kommer man ju vara jätteirriterad på när man sitter då. Kolla de här liksom. De sitter ju inte fast där i överhuvudtaget, förlåt. Men med tanke på vad de här skorna kostar, så liksom borde de sitta fast. Nu ska jag bara snabbt här berätta för er exakt vad de här kostar. De här kostar alltså 369 kronor styck. Det här är alltså, för den här lilla biten så är det 369 kronor. Det är typ en, det är en high-end ögonskuggspalett. Och därför säger jag så här, de kan väl i alla fall sitta still, för de här sitter ju inte alls liksom. Har jag satt mot fel håll eller? Nej, de går bara åt ett håll. Jag vet inte fan, sjukt provocerande. Låt oss testa. Jag släpper på ögonskuggsbasen, som är min absoluta favorit över hela locken. Jag nämnde nog inte det heller, men jag kommer använda mina nya Reffer, tror jag att man säger, deras nya penslar. Det här är, ni vet min kompis Angelica Nyquist. Hon älskar deras penslar. Och de här är gjorda i samma fabriker som Hakuhodo-penslarna. Och då köpte jag ett sånt här kit nu när det var Black Friday deal, där man fick 50% av på de här kitten. Och det här är inte syntetiska penslar, utan det här är, jag kommer inte ens ihåg vad det var för hår nu. Men jag har verkligen tyckt om dem, jag tänkte att jag skulle demonstrera dem lite extra idag. För att jag har verkligen, verkligen tyckt om dem. Och nu använder jag då precis på ögonen deras platta pensel. Det här är 21 över hela locken. Jag börjar i alla fall med Reffer nummer 14 och den här marinblåa skuggan. Ganska pudriga. Kan jag säga. Okej, inte superpigmenterade. Trodde nog. Oj, oj, oj. Trodde nog att den här skulle vara mer pigmenterad, om jag får vara ärlig. Jag lägger den här skuggan i inre och yttre delen utav ögat. Jag har ju två matta skuggor att leka med. Och tre stycken skimmer. Så jag tänker att jag bländar in den här i yttre och kanten och inre kanten. Alltså de är väldigt pudriga och väldigt, de slår upp ganska mycket. För mig är det ingen super big deal, men för en del människor så är det en big deal. Framförallt när man vet vilken typ av formula som man gillar att jobba med. Och det är väldigt olika vad man föredrar att jobba med. Jag föredrar personligen en mer pigmenterad skugga. Med det sagt så ser ni ju det att de här är ju ändå pigmenterade och den bygger upp väldigt fint. Men 349 kronor alltså. That is expensive. Jag tror att det gör det den dyraste ögonskuggspaletten. Eller ja, det blir ju en ögonskuggspalett här. Jag tror att det här blir den dyraste skuggan på min kanal. Den här färgen heter alltså Jet eller Jet. Jet är det nog. Och den är onekligen fin. Men inte 349 kronor fin. Jag tar en stor fluffig pensel. Det här är nummer 16 då. Alltså två steg större. Och bländar först den här blåa ytterligare lite till. Med en fluffigare pensel liksom. Sen kommer jag att gå in med nästa skugga. Som heter Neo. Som är en ljusare brun kan man säga. Eller en mörkare beige. Och bländar över den här. Längre upp liksom. Jag vet inte. Den här är väldigt fin. Det är en väldigt typ denimfärg det här. Påminner mig mycket om jeans liksom. Jag kan säga direkt att den här brunbeige skuggan som jag använder då, som heter Neo, superfin. Jag tror ju liksom att de här skuggorna är ju mer för någon som vill att det ska gå fort, vill att det ska vara väldigt såhär, du vet, det ska vara seamless, ganska enkelt, ganska basic liksom. Det är kanske inte för oss som gillar super mycket, men de bländar inte jättefint ihop. Måste jag ändå säga. Men det är kanske mer för människor som vill ha typ en matt och en ett skimmer på locken. Men det ser en ganska tydlig markant skillnad mellan dem. De blir inte jätte... Jag vet inte. Jag ska blända klart så ska vi se innan vi utlåter oss. Som sagt, det här borde utlåta oss. Ja, men ni förstår. Innan jag säger min åsikt. Men... Men alltså jag får gå in så många gånger för det första på i skuggan för att få upp något typ av pigment. Alltså jag får gå in i stort sett för typ fyra sektioner liksom. För att jag ska få upp något som helst pigment. Och då är jag ändå väldigt, väldigt ljus. Och den här ögonskuggsbasen är otroligt ljus. Men jag tycker liksom inte att det händer någonting. Den applicerar väldigt fint. Alltså den kommer på ögat. Nej, det gör den inte. Förresten, varför säger jag så? Det är som att jag vill försöka hitta någonting bra, men den applicerar ju inte fint för att jag får ju gå in och hämta skuggor
om och om igen liksom. Och det är ju inte faktiskt jättebra. Och de bländar ju liksom inte så fint ihop. Om ni ser, det är en väldigt tydlig markant skillnad på skuggorna. Trots att jag bländar otroligt mycket. I don't know alltså. Jag går in i den blåa igen. Och förra penseln då, som var nummer 14. Och ser om jag kan hjälpa till. Jag kommer säkert att se helt ok ut när den här looken är färdig. Men alltså, vad i helvete har flugit i Hourglass? Jag vill verkligen säga att Hourglass har varit en av mina absoluta favoritmärken. Och om ni väntar en liten stund tills vi kommer till basen och ska testa julpaletten. Alltså jag ska ta fram de andra julpaletterna jag har. Jag älskar ju Hourglass paletter. Alltså jag gör verkligen det. De är liksom några av mina absolut favoritformulan. Men det här är fan under all kritik, vilket är tråkigt. Men det mesta som jag har testat ifrån Hourglass har ju liksom varit lösprodukt är fenomenalt. Läppprodukten är mer än fenomenala. Alltså deras tunna läppstift är liksom alltså jag stör mig. Den här paletten är så konstig. Är alla så här konstiga? Eller är det något fel på min? De kan ju inte, alltså de ramlar ju ur bara. Det går inte. Men nej, de här matta skuggorna, it's not it alltså. Jag vet inte, jag hoppas verkligen att ni ser, men alltså jag är så fläckig och då tycker jag att jag gav den alla möjligheter som fanns att bli bra. Låt oss försöka rädda det med lite skimmer. Jag tror att jag börjar med fingret på den här mörkblå som heter Ink. Ink shimmer. Ser ju fin ut. Jag börjar liksom lite ytterkanten. Jag ska ha en till i mitten. Åh herregud, nej. Alltså, de här kommer Hourglass och discontinua. Är det någon som har sett en bra recension på de här? I have not. Jag vet att de inte är helt så här. Det finns människor som använder dem lite grann och som tycker att de är okej. Men jag tror bara att folk tycker att de är okej. Och det här är väl, det finns väl värre skuggor såklart. Men det finns definitivt inte värre skuggor för. Åh herregud, vad är det här? Det är inte ens något skimmer och då gör jag med fingret. Ska jag ta, jag testar den här tror jag. Det här är Eve. Men alltså det här är liksom, nej men gud, den här är inte ens skimrig. Nej men gud, den syns ju inte ens. Jag testar en till. Men gud. Vet ni vad? De här kan ni slänga papperskorgen. Nej, det behöver ni inte göra. Men de här kan ni spendera era pengar på någonting bättre. Jag kom på att jag hade tänkt att visa er den här. För den här hade jag tänkt att börja använda nu. Det här är Milk Makeup. De har släppt en Kush Grow House Lash och Brow Serum. Som ser helt fantastisk ut. Kolla. Den här hade jag tänkt att börja använda. Jag använder ju Rapid Lash. Som jag absolut älskar. Men jag måste testa den här ifrån Milk alltså. Den ser riktigt bra ut. Kolla bara vad nice wonder ser ut. Den här ska jag absolut börja testa. Bara för att ni vet, jag hade tänkt att prata om den mer förut. Jag ska visa er LH Cosmetics. Jag var ju hos Linda Hallberg, eller LH Cosmetics, och träffade Linda Hallberg och filmade till våra kanaler. Den videon är redan uppe, eller de videorna är redan uppe. En på Lindas kanal, en på min kanal. Och när jag var där, då fick jag också testa, eller Linda testade på mig, deras nyheter. Och det är då, den här fick jag med mig då, det här är Infinity Power Lash i Soft Volume. Och sen har de också släppt Infinity Power Lash Lengthening. Och de vill jag jättegärna prata om. För det första, den här har jag inte testat då som heter Lengthening. Men volymen har jag verkligen tyckt om. Och ni ska få se skillnaden på Wandsen tänkte jag. Nu ska vi se här. Volym är alltså uppe och Lengthening är nere. Låt oss se om jag kan få någon fokus. Vänta, jag ska bara ställa ner de här stackars. Volym är alltså upp till. Nu ska vi se här. Och Lengthening är ner till. Och jag tänkte att jag skulle testa Lengthening nu då. Nu ska vi se så att jag stoppar den här rätt. För att volymen har jag tyckt om jättemycket. Och nu när mina fransar har blivit så pass mycket längre. Så tycker jag verkligen om det. Nu gillar jag verkligen fransar till en sån här lite mörkare look. Men ingenting kan jag rädda den här ögonskuggan alltså. Jag är i chock över att Hourglass kan släppa något så dåligt. My god alltså. Ja, jag vet inte. Men I'm in shock.
Låt mig via mina fransar först. Den här är min favoritfransböjare från Shiseido. It is the one and only. Låt oss se då om LH Cosmetics ger någon längd. För det är ju vad den här ska göra då. Jag och Linda pratade mycket. Hon brukar lira alla de här med den vattenfasta. Den har jag också här. Den här tycker jag jättemycket om. Den här har jag pratat om förut. Att det är en av mina absoluta favorit vattenfasta mascaror. Men jag har lite smån på mina eksem just nu. Och jag vill inte skrubba eller lägga för mycket när jag ska ta bort det här sen. Så jag kör inte den vattenfasta i botten. Åh jävla vilken längd. Det här blir ett lager då. Även om jag ser ut som att jag gnuggar in det. Det är ju bara ett lager tills det liksom har stelnat. Men alltså wow. Oh my god, jag hoppas att ni ser. Det är inte säkert att ni gör det. Men jag ser. Oj oj oj. Jag ska låta det här lagret. Kolla bara. Oh my god. Du vet, för någon månad sedan så kunde ni inte se mina fransar när jag hade målat dem. Jag låter de här kallna, tänkte säga, stelna. Och sen lägger vi ett lager till. Men herregud. Alltså det här är bara två tunna lager där jag inte har jobbat speciellt hårt. Men alltså mina fransar är så långa. Jag tror aldrig att jag har sett dem så här långa. De blir lite lite, och då menar jag superlite spindel fransar. Det kan, oj, nu kletade jag ut lite. Det kan lika bra vara min grej som, alltså produktens, det behöver inte vara produktens fel. Det kan vara hur jag applicerar. Nej, jag ska låta den här stena helt. Men jag gillar den jättemycket. Jag undrar om inte jag gillar den här längsen ännu mer än soft volume. Men supertrevliga mascara i alla fall. Jag älskar de nya förpackningarna också. Alltså den här är ju jättesnygg. Men jag gillar verkligen de nya supermycket. Good job, LH Cosmetics. Verkligen. Okej, så jag tänkte prata bara lite snabbt om en SPF under tiden som jag går och blöter svamparna sen. Så tänkte jag att den skulle få sjunka in. Det här är från Dr. Circle, som är en av mina absoluta favoritmärken. Ni har inte missat det om ni följer mig på typ Instagram och så. Men det här är deras Sika Region Vegan Sun SPF 50. Och det här är en utav, det här är en ny flaska. Men för jag fick den när jag var i Stockholm, because it's out. Det här har varit en utav marknadens populäraste solskydd. Sedan så drogs den tillbaka för att göras om. Och nu är den tillbaka. Och jag har testat några mindre förpackningar. Men det här är min första full size. Den luktar så här ganska... Det är väl sika kanske. Jag vet inte riktigt vad det är den doftar. Men det står ju att det är centella, asiatica extract. Och arguta fruit extract. Och lalala. Jag vet inte. Den luktar lite lite kryddigt. Men jag gillar det, för det betyder att den doftar i alla fall inte solskydd. Och som ni ser på min hud. Och nu är jag i och för sig otroligt vit. Alltså jag är ju the palest of the pale. Och den lämnar inget som helst white cast. Nu får jag vara lite försiktig för att jag har gjort brynen. Och så här års, jag förstår att alla är så här, behöver nog inte så mycket solskydd för att det är ingen sol. Men UV-strålar kommer igenom solen och sådär ändå. Så att jag rekommenderar verkligen att ni använder solskydd året runt. Och det här är verkligen ett superbra alternativ. Och som sagt, jag har inte haft den här så länge efter att de har formulerat om den. Men de som jag har testat, de dagarna jag har testat, så har jag tyckt om den jättemycket. Dr. Circle, säger man. Jag vet inte vad jag sa innan, men Circle finns på Glow ID. Jag kommer givetvis länka alla produkter här nedanför. Men jag låter den där sjunka in lite helt. Jag har gjort min vanliga hudvårdsrutin innan den här videon. Men medan den sjunker in så tänkte jag att jag skulle prata om de här. Vi ska se här. 1, 2, 3, 4 och 5 spongesarna ifrån Real Technique. Som ni ser så har de bytt lite utseende. För det första så kan vi ju prata om de sakerna som vi inte kan testa idag. Det är Miracle Cleansing Sponge och Miracle Skincare Sponge. Det här är alltså en, vad ska man säga, en exfolierande och snäll rengöringssvamp. Liksom till din rengöring för ansiktet. Och det här är typ som en, har en silikonyta då som man kan använda för att massera ansiktet med. De här kommer jag att testa idag, men jag vill ändå visa dem när jag ändå pratar om alla Real Techniques svamparna. Däremot så har de släppt, nu ska vi se här. Det sitter fast ett hårstrå här. Så har de släppt tre stycken nya slash omvämpade blenders till ansiktet. Och på sidan av dem så står de det till för, nu ska vi se här. Cleanse, prep och blend står det här. Och det är helt enkelt då vad den ska användas till. Och den här blåa nu då är en blend och mattify. Blend och set.
Den har velvet, en velvet finish på den. Det här är alltså en mer air light foam. Och det här är Real Techniques original svamp. Och det här är då microfine pores. Jag tänker, jag går och blöter alla de här. Så ska vi se hur de känns mot varandra. Sen kan vi inte testa alla direkt så här och jämföra och så. Men vi kan ju känna och bilda oss en liten uppfattning om Real Techniques svampar. Så jag går och blöter dem. Okej, så här är svamparna. Det jag kan säga är att jag tycker att den orangea känns som den alltid har gjort. Nu har inte jag haft en Real Technique svamp på ganska länge faktiskt. Men den här känns ju onekligen som den alltid har gjort. Jag kan inte ta gift på det, men det gör den. Den här är mycket, mycket mjukare och följsam än alla andra velvet sponges som jag någonsin har testat. Dock så är inte velvet sponges en favorit. Den här däremot, wow! Den här däremot, wow! Är typ, när den var torr så blev det som en sån här foam, typ, om ni tänker tempurmadrasser. Att liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Att den är så, jag vet inte hur jag ska förklara. Men den är mycket, mycket lättare också, mycket, mycket. Alltså om ni tänker hur mycket jag kan klämma ihop dem, förstår ni? Jag känner liksom mitt finger igenom den här. Den här tror jag också skulle gå sönder mycket, mycket snabbare. Med det sagt, jag har bara så mycket utav mitt ansikte. Jag är inte världens biggest fan av velvet sponges, så det kanske inte är realistiskt att jag testar den ändå. Så jag tänker att jag tar de här två Real Techniques svamparna den här gången. Jag kommer behålla den här och testa den mer. Men jag kan inte uttala mig om den idag, jag kan liksom inte testa allting i samma video. Men de här testar vi på varsin sida tycker jag. Och när det då kommer till foundation, för någon primer har jag inte idag. För att jag vill testa det här, och nu kan inte jag bestämma mig då. De här har legat hemma hos mig sedan i somras och jag har varit jättesugen på att testa dem, men det har inte blivit så. Men idag är dagen. Det här är från Clarins, som ni vet att jag älskar. Det är deras Milky Boost Cream och deras Milky Boost Perfecting Milk. Och jag kan liksom inte, båda är foundation, jag har den i 01, båda två. Men jag vet inte riktigt vad skillnaden är, fast jag vet ju ändå det, förstår ni vad jag menar. Det här är Healthy Glow Milk och Glow and Care Cream. Och jag vet inte vad skillnaden är, om jag ska vara ärlig. Och nu kanske Clarins var med Margareta, du kan väl veta vad du testar, men nej. Det står i alla fall att even and corrects the complexion, alltså jämnar ut, återfuktar och ger näring, protects, alltså skyddar och låter huden andas, huden behöver inte andas, radiant healthy looking skin, whipped cream texture. Så jag förväntar mig att den är lite lite tjockare i konsistensen. Och den här då, så står det blend to reveal color pearls, alltså jag antar att den då kommer ut typ vit, jämnar ut hudtonen, ger mycket lyster, har en milky texture och låter huden andas. 50 ml size, small but generous. Så jag antar att man behöver lite av den här. Och då tänker ni, men Margareta, vi har inte blivit något klokare på det här. Och då berättar jag för er att jag har inte heller blivit något klokare på det här. Så vi testar väl. Jag vet inte vad jag ska göra. Ska jag kanske testa den här först, ifall att det här är typ som en primer eller? Åh! Det här kanske är någonting för mig att ha med till Zanzibar. Den här videon kommer ju upp när jag är i Zanzibar, antar jag. Okej, den är helt vit. Jag börjar med... Ni vet ju att min favorit sån här utjämnande är ju... Okej, den här har inte mycket täckning. Det kanske blir perfekt om ett Zanzibar då. Min favorit sån här... Okej, den här luktar så starkt, men den luktar så gott. Vanligtvis är inte jag så big fan av parfymer i saker, men jävlar vad gott den luktar. Och den här kanske är perfekt för mig att ha med ett Zanzibar när man bara vill ha liksom... A little something something. Om jag gillar den så kommer jag ta med den och då kommer ni få se den i vloggarna. Okej, otroligt lite täckning. Och det är nog tanken skulle jag gissa. Oj, kolla i näsan. Oh my god! Okej, nej. Stopp, zooma in. Det är inte på grund av solskyddet, för då hade det varit överallt. Förstår ni? Kolla här. Det är bara på mina torrfläckar. Jag vill bara testa lite till. Jag ska ta bort det här tror jag. Jag tar lite av den vanliga Real Techniques svampen bara. Och ser om den blir annorlunda med en svamp. Jag ska snart testa svamparna mot varandra, men den här känns precis som den vanliga.
Okej, det blev definitivt bättre med en svamp. Och jag kan säga att jag har mycket mer torrfläckar på den här sidan. För att jag sover på den sidan och så. På torr hud, absolut inte. Man tycker att en sån här typ av produkt borde funka bra på en torr hud. Men den är väldigt vattenbaserad. Eller jag antar att den är vattenbaserad. Men alltså nej. Makeup Milk Base Illuminator. Och sen måste jag säga att jag tycker inte att det är så jätte... Ja, det är ganska mycket glow. Okej, okay, vi gör så här. Jag tog bort den nu. Och jag har inget solskydd på nu. Jag skiter i det en liten stund. Jag vet, eller jag har aldrig varit med om att Sika SPF:en har pilat med någonting. Med det sagt, det betyder inte att det var Milky-grejens fel. Så vi gör ett försök till. Med precis samma steg liksom. Nej, det blir samma igen. Jag ser det direkt. Okej, okay, då skulle jag säga, vilket jag tycker är konstigt, men jag tror inte att den här passar så bra på torr hud. Jag tror att det är det som är problemet. Nej. Aj. Men vi kör Milky Boost creamen istället. Som jag då inte har öppnat. Låt oss. Jag kör den ena halvan först. Ja, verkligen en fetare kräm. Jag tar den vanliga Real Techniques. Även den här doftar väldigt, väldigt starkt men väldigt gott. Okej, okay, det här känns ju som någonting som kommer funka för mig bättre. För att den är liksom... Den är fetare. Den har ju den här... Vad ska man säga? Tjockheten. Fetheten. Okej, den här då. Den här är nästan lite ljus på mig. Det kommer gå jättebra idag. Jag är ju otroligt ljus nu som sagt. Men jag är lite chockad över att jag tycker att den här nästan är lite för ljus. Men alltså finishen på den här då. Okej. Jag gillar svampen jättemycket. Det här känns precis som den vanliga Real Techniques svampen. Och det gör mig väldigt glad för den är ju som sagt väldigt bra. Och den är väldigt billig. Så den här är inte alls dum. Alla produkter är som sagt länkade ner i video eller under videon. Om det är så att du är sugen på någonting. Men Real Techniques svamp, it works still. Här som är väldigt torr också då. Mellan brynen. Den sitter liksom inget fint där heller. Och jag vill verkligen säga det att så... Alltså jag är torr, absolut. Men mina liksom sminkprodukter, de funkar liksom. Det är inte så att jag har krackelerat så mycket att jag har fått sluta använda. Kolla näsan, okej. Okay. Jag kanske tar tillbaka det här. Den här ser mycket, mycket bättre ut än Milky Boosten. Jag ska testa den andra svampen också. Den här är definitivt mycket bättre än den rinniga. Men... Nej, du. Clarence. Jävlar vad den här var lätt. Svampen bara... Okej. Den här svampen, jag förstår inte riktigt marknadsföringen dock måste jag säga. Om jag tittar på den här kartongen nu då, så står det då, den här är latexfri, vilket är jättebra såklart. Det är jättemånga som är latexkänsliga. Nej gud, hur ser den här ut på mig? Finish, natural matte, best, okej, jag bara skojar. Den här skulle man tydligen hålla torr, best when used dry. Jag tittade inte ens det. Vad konstigt. I don't like it. Nej, fuck it. Jag återgår till den här, inte tid med det här schablet. När det kommer till basen idag så har jag faktiskt en Radiant Creamy Color Corrector ifrån NARS. Och den här har jag av den enkla anledningen att ni är så många som har bett om en color corrector. Vilken är den bästa? Det här är i färgen Light och det här ska alltså... Om ni inte vet hur färgkorrigering eller color correcting fungerar, så är det helt enkelt så att ställen när man är väldigt, väldigt mörk, under ögonen, på finnar som håller på att läka, alltså typ R liksom, så kan man behöva slå ut en del färger för att det ska kunna täcka. Det spelar liksom ingen roll hur hög täckning du har på saker. En del saker behöver färgneutraliseras innan du kan. Och en color corrector i den här typen av, nu pratar vi på min hudton, den här lite laxiga orangea, kommer funka kanonbra. Nu har inte jag jättemörka ögon. Eller underögon. Men jag har
absolut lite grann. Och man behöver så lite av en color corrector. Den här har jag hört så bra saker. Jag brukar ta en ögonskuggspensel när jag jobbar med color correcting. Ja, det här var lagom mängd. Oj, vad fin. Det här är då alltså inte tänkt att du ska använda bara, utan du ska använda en... Okej, alltså den här foundationen. Holy shit. Jag blev så distraherad av foundationen, förlåt. Tanken är att du ska ha jättelite och fjädra på de ställena. Det är samma sak. Om man har till exempel här som en mörk så här och vill täcka, så tar man jättelite och så får en fluffig pensel och slår bort. Supertrevlig. Jättefin color corrector. Men alltså kolla här där min foundation är. Vad fan händer? Jag har aldrig, det är länge sedan jag testade en foundation som sitter så dåligt på min hud som de här två gör alltså. Det är typ så att jag vill ta bort det. Och jag ska ju egentligen, jag tänkte att ni ska få ett wear test, men jag ska ut idag. Alltså jag ska lämna mitt hem idag. Och därför, det kan inte jag göra med det här sminket. Alltså jag kan inte, jag är inte den som är den, men det här är fan katastrof. Jag har alltid gillat formen på Real Techniques svamp. Jag älskar den platta ytan för större ytor. Och jag älskar hur nära man kan komma. Och den är väldigt lätt att liksom klämma till för att den ska bli den storleken som man vill ha. Och det har jag alltid gillat med Real Techniques. Den här kommer jag nog använda mycket, tror jag. Concealer som jag använder är min favorit 4-in-1 från Pure. Det är den här med lilla knappen som man bara trycker för att den ska komma upp. I love it. Setting powder som vi ska använda idag är inget mindre än Bare Minerals Original Mineral Veil Powder Setting Powder. Och den här är ni så många som har bett mig att testa. För att det är ingen nyhet att Bare Minerals Liquid Original Foundation är en favorit hos mig. Alltså wow. Alltså jag har använt den sedan den... sedan vi... Alltså den lanserades tidig sommar eller sen vår. Men sen... var vi på ett event sen sommar. Och efter det har jag använt den så mycket. Jag har använt upp en halv flaska, jag älskar den. Och det här är alltså det matchande setting powder. Och jag kommer bara ta en liten fluffig pensel. Den här är från Hiccup. Oj, vad pudrig. Men Bare Minerals är ju mineral smink, så att det brukar vara ganska pudrigt. Som sagt, jag känner den här concealern otroligt väl. Så det är också en av anledningarna till varför jag är så här. Nu också när jag ser så jävla torr ut med den här foundationen, så jag är lite rädd att pudra. Jag är rädd att det kommer bli... herregud, det blev värre. Det var det jag trodde. Alltså jävlar vad jag ser ut. Alltså jag tror inte ni förstår. Okej, nu ska vi testa det som jag är mest taggad på. Och det är det här. Det här är Hourglass Ambient Lighting Edit. Och de har släppt 2 stycken i år. Vilket jag tycker är ett stort steg för Hourglass. För de är inte jätteinkluderande. Alltså verkligen inte. Nu slängde jag iväg lite saker som vanligt. Men den är så fin i år. Det är som en plåtlåda. Och kolla vad fin. Oh my god, it's beautiful! Jag brukar alltid köpa de här. Jag har bland annat den här. Det här måste ha varit förra året kanske. Det här är då Lightning Edit Ghost. Sen har jag också den här, har jag använt så mycket. Jag tror att man ser det på highlighten framförallt. För det är en av mina mest använda highlighters. Alltså. Det är Unlocked. Jag har några till. Jag har också massa trios från Hourglass och så. Jag älskar Hourglass-paletter. Och jättekul att de har kommit ut i alla fall med 2 färger. I år, det här är då den ljusare av dem. Och I'm very excited då. Då är det så här, jag ska läsa, hålla den rätt så att jag kan ha den. Ettan, alltså den stora, nej där blir det. Ettan, den stora, är ett finishing powder, infinity powder. Sedan är det, nu ska vi se här. Gud. Den där uppe, oh my god, så är det en strobe blush, vibrant heat. Bronzer, glistening bronze light. Sen är det en luminous, nej men gud. Luminous Rose Blush och Strobe Powder Supernatural Strobe Light. Så jag har allting jag kan tänkas med den här. Och jag vet ju att jag brukar älska de här. Så jag kommer börja med bronsen och hoppas att den inte är för mörk. I sådana fall så brukar jag att blanda den med finishing powdret. Jag använder en Hiccup Face Definer. Okej, den är inte för mörk. Nu ska vi se här. Oj, vad fin. Oj, oj, oj. Om det nu är så att någonting blir fläckigt etc. Då sätter jag mitt liv på att det är inte Hourglass. Det är Clarins foundationen. Men jag är inte så torr precis här där de här produkterna ska på. Utan det är mer i mitten av mitt ansikte mellan brynen och så. Och där har jag inte så mycket produkt. Så it's fine. Kolla vad fin. Oj, oj, oj. Nu blandar jag ihop de 2 rougen i paletten. Jag ska... Oj! Så här pigmenterade brukar inte de vara. Sorry. Jag sa rätt. Scratch that. Först använde jag bronsen. Det var helt rätt. Jag bara sa fel.
Och nu har jag blandat ihop båda rougen. Och de brukar inte vara så pigmenterade, kan jag säga. Men bländar ju ut som en dröm. Och ni ser hur mycket lyster det är i. My god. Jag tar lite av finishing powder som är faktiskt jätteglad att den är i så pass, vad heter det, stor pan. För det är oftast de som jag, alltså det är det jag har tagit slut på mest ifrån Hourglass. Och ni ser att finishing powderna i sig, finishing powderna är inte ett setting powder. Utan tanken är att de ska gå över hela ansiktet för att ge en fin lyster. Och det gör de jättefint. Om man är så att man inte gillar en stark highlighter, då är Hourglass finishing powder, de här som heter då, de heter bara finishing powder, just det här var ju då infinity powder färgen liksom. Ni ser att man får en lyster, ser typ på min näsa så, det är inte en highlighter liksom, utan det är bara en superfin lyster, perfekt om man inte, vad ska man säga, vill se helt matt ut. Nu tar jag highlighten då så får vi se hur mörk den är på mig. Nej men snälla, kolla. My god. Nu har det börjat össnö ute. Alltså det är så mycket snö här den här dagen. Det är ju ett litet tag sedan som jag spelar in den här när ni får den här videon. Eftersom jag prefilmar inför Zanzibar. Men alltså, oh my god, okej. Okay. I love you. Jag önskar att bronsen inte var riktigt lika röd. Men det är bara på min hudton kanske som den blir så. Alla annars jättefina. Jag hade inte haft något problem. Jag hade kunnat använda bronsen också som ett rouge. Och det har inte varit något problem för mig att komplettera med en bronzer till. Men alltså den här är så fin. Det här räddade allting. Nu känns det mycket bättre. Nu skulle jag nog nästan kunna tänka mig att gå ut i den här. Om ingen kommer nära mig. Det här då är ju någonting som Real Techniques har släppt för första gången. Och det är smink. Och det här är setting spray. De har släppt en blur och mattify och hydrate och brighten. Och jag tror att ni kan gissa vilken jag ska testa. Jag ska öppna båda. För att jag vill, nej vet du vad. Det ska jag inte alls. Jag börjar med den här. Jag kan inte testa båda idag ändå. Men jag ville testa den här som är, vad fan, svår att få upp. Och det är asmycket klister nu på hela den här locket. Skaka för att det är någon typ av skimmer i. Så får vi se. Jag håller också tillbaka mitt lockade hår. Nu ska vi se här. Oj, vilken fin mist då. Okej, otroligt fin mist om ni ser här. Men den är ändå ganska stark och det är precis vad jag gillar i en mist. Svårt att säga någonting, men det står bara att det är en glow finish blend extender with electrolytes. Och jag vet inte ens vad det betyder. Men den kändes bra. Åh, herregud. Min bas. Kinderna är jättefina. Alltså som, ja, alltså. Jag förväntade mig ingenting annat utav en ansiktspalett från Hourglass, men den här foundationen, holy shit, jag kan inte släppa det. Jag kan inte för livet släppa hur det är. Jag har lite olika läppprodukter, men framförallt så ska vi fokusera på de här. Det här är LO Cosmetics senaste crayons. Jag har fått hem alla fem, vi ska öppna alla fem. Det här är i alla fall 24 hour long lasting and waterproof makeup pencil bound to no rules. De här är ju onekligen, som ni ser på färgerna, framtagna för läpparna. Med det sagt så är de godkända att ha på ögat, i ögat, alltså vattenlinjen, inte i ögongloben och så. Vilket är kanonbra om det är så att man vill ha de här färgerna där. Eller som krämrås, eller vad ni vill. Låt mig visa alla. LH Cosmetics släppte ju de här nyligen. Det här, nu tog jag bara två färger. Men det här är alltså deras Magistick. Och de här har jag ju använt jävligt mycket. Jag pratade nyligen om den, eller nu är det kanske ganska många videor sen. I mina höstfavoriter, jag har använt de här så mycket sedan de släpptes. Och pennorna på, eller pennfärgerna på de här nya läppcrayonsen heter samma sak. Så tanken är liksom att de ska matcha. Och om ni såg videon, de är inte identiska liksom, men de ska funka bra ihop. Och om ni såg videon där Linda Hallberg sminkar mig, så använde hon sepia. Det borde vara den här eller? Det här är sepia och det var den hon använde på mig i den videon. Och den är väldigt brun. Jag tror att jag ska ha någonting, alltså mina favoritfärger i Magisticken, Magistick, säger man så? Ja, Magistick. Det är Dusty Rose och, ja, vad det nu heter, Melomav. Och jag tror faktiskt att jag ska testa någon av dem idag. Där har vi Dusty Pink och Melomav. Så det här är då Melomav som är lite kallare. Dock skulle jag säga att den här är inte riktigt lika kall. Och sen har vi Dusty Pink här bredvid. Åh, yes, jag tycker att det är så fint med det här. Jag swatchar väl de andra också då. Det här är Cherry som är den lite mer
röda. Jag skulle säga att den läppstiftet är lite rödare. Och sen har vi den sista som heter Rosy Nougat. Den har nog ett annat färg, va? Den var ju jävligt fin faktiskt. Det här kan nog bli en perfekt så. De är väldigt, väldigt krämiga. Men när de torkar ner så är de helt vattenfasta. Tro mig, den dagen när Linda sminkade mig, då hade jag de här på mig hela dagen. Alltså från då typ lunch när hon sminkade mig tills jag gick och la mig, och de satt så bra. Jag tar Dusty Pink och målar med. Jag skulle definitivt säga att den här är mörkare än det matchande läppstiftet. Men det är okej. Vanligtvis så vill man ju ha en lite mörkare lip liner än vad man vill ha läppstiftet. Nu ska jag låta det här torka helt. Sen ska jag visa er hur vattenfast den här är. Alltså det är galet faktiskt. Men superfina färger verkligen. Och någonting annat som jag gärna pratar om när jag pratar om läpphänna är att jag gillar en lite vaxigare läpphänna. Om ni någon gång har använt MAC eller Makeup Stores, som är mina absoluta favoriter, då vet ni att de är mycket, mycket vaxigare, och det är för att de ska sitta bättre. Men jag vet, de här är jättekrämiga, som vilket läppstift som helst, för att du ska kunna använda dem som krämrås etc. Men de här sitter så bra, helt vattenfast, så därför så gör inte det med någonting. Det är bara det att oftast när de är krämiga så sitter de inte heller lika bra. Låt den torka helt. Okej, okay, så det har gått några sekunder, men alltså kolla bara. Alltså, they are not budging. Och då har inte den här suttit jättelänge liksom. Men alltså, men jag menar, den flyttar sig liksom millimeter kanske, men typ inte. Och satt så himla fint hela dagen. Så jag tycker det är jättekul, verkligen, jättefina läpphänder. De här kommer jag använda så så mycket, det är helt övertygad om. Och jag vet ju som sagt redan att de här sitter bra, så det kan jag redan intriga på. Sedan tänker jag att jag lägger ett Lip Glowy Balm i färgen Grapefruit ifrån Laneige. Om ni någon gång har varit på min kanal när jag pratat om hudvård, så pratar jag ganska ofta om Laneige Lip Mask. Och jag har gått igenom massa sådana. Det här är deras nya då Lip Glowy Balm. Det här blir ju då som ett gloss typ, eller vad man ska säga, över det här. För att jag vet att den här är väldigt lystgivande. Och det är bara för att jag just nu är ju otroligt torr. Så att mina läppar med matta saker ser inte jätte inbjudande ut. Nu ser jag ju ändå ut som en tok idag, men de här är så trevliga. Jag har en annan färg slash doft. Men alltså kolla bara. Älskar att läppbalsam har blivit en grej. Det finns färgade läppbalsam, det finns läppbalsam som ser ut som ett gloss etc. Det är så himla härligt. Jag hade som sagt tänkt att ni skulle få ett wear-test idag, men alltså jag går inte ut bland folk med det här. Och jag måste gå ut för att jag ska handla saker inför vår kommande resa, så jag måste lämna hemmet. Men alltså, det här är antagligen det värsta som jag har haft på mitt ansikte in a really long time. Jag vill säga det att bara för att det ser kaos ut på mig, så betyder inte det att det kommer se kaos ut på någon som kanske är mer olje eller inte, som har torrfläckar och så. Men de här är katastrof, bara dålig. Ögonskuggorna är under all kritik alltså. Jag tycker att det ser förfärligt ut. Alltså förfärligt tycker jag att det ser ut. Jag kan inte, det här kan jag inte med. Du vet att de inte ens sitter fast här i. Jag förstår liksom inte ens I don't understand. Jag gör verkligen inte det. Det som är bäst tycker jag är svampen. Jag är glad över att jag har en Real Teknik svamp. Mister kändes bra, setting powder, brynpennan. Wow. Brynen ser so nice ut. Men jag älskar också att jag trodde en sekund bara nej, SPF:en, det hade ingenting med SPF:en att göra kan jag säga. Det hade noll med det att göra. Utan jag tycker bara att det här var, det blev som det blev. Och så får det vara som det blev liksom. Det är inte värre än så. Tack för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Har du testat något av det här? Funkar saker bättre för dig? Funkar saker sämre för dig? Do tell me down below. Tack för att ni tittade. Ha det så bra. Hej då. Glöm inte bort att prenumerera.